När jag dyker ner under vattenytan och simmar bland fiskarna ändras mitt perspektiv. Jag tittar in i deras värld och tittar upp mot vattenytan. Här nere simmar de, abborrarna. Vissa simmar ensamma, vissa i grupp. Men där uppe, ovanför vattenytan, lever vi människor. Och vi har ett speciellt förhållande till fiskarna i havet. Experterna jag talar med verkar eniga. Fiskar är individer. De är läraktiga och känner smärta. Precis som andra djur. Ändå använder vi andra ord när vi pratar om fisk. People use words like harvest the fish. You know, you'd harvest wheat, but they're not a plant. They are a sentient being. But much of the language around the use of fish is to do with plants. Vi talar om bestånd, förvaltning och resurs snarare än individer. Ja, hur vi beter oss mot fisken, det är ju det här att många kanske inte betraktar fisken som ett jämbördigt djur så att säga. Vi säger inte att vi föder upp fiskar. Vi odlar dem. Och vi pratar om fisk som om det vore en gröda. It's quite strange really, because you would never harvest cows or harvest pigs. You know, you would harvest crops, and so I think it's a way of dealing with the issue and the sheer large volume of numbers that are farmed every year. I think it's to do with public perception as well. You know, if you use the word harvest, it's a bit less horrible than the word like slaughter, which is what you're doing effectively. De ser på fisk som bare kjøtt som er det for å spises. Det er mer enn det. Det er selvfølgelig, det er en ressurs, men det er mer enn ressurs. Det er et levende dyr. De har emosjonelle responser. De tenker, de lærer, de kommuniserer. De har et helt liv, akkurat som mange andre dyr. Och därför förtjänar de mer. De är individer, de beter sig som helt olika individer. Det tror jag är många som inte har tänkt på överhuvudtaget. De flesta tycker nog att det är ganska självklart med en hund till exempel. Att även om det är samma ras på hunden så är hunden en individ. De beter sig inte på samma sätt. Men om man tittar på en fisk så då tror man att man ser det där stimmet att alla är likadana. Men varför tror vi egentligen det? Forskarna har flera olika förklaringar. Men en anledning som återkommer är att vi skiljs åt från fiskarna med en vattenyta. Om du tänker efter, varför har vi olika uppfattningar om fisk i allmänhet och delfiner? Ja, delfiner ser vi hoppa över vatten. Vi ser dem på ett annat sätt. Fisken finns där nere. Och jag tror att det ligger djupt hos oss människor det här att den här ytan, vattenytan, den skiljer två världar. Går man tillbaka till forntiden, alltså går man tillbaka till, säger vi, för 20-30 000 år sedan, så var det ju så här. Man delade in tillvaron i tre världar. Under vattenytan, över vattenytan och så i en övre värld som mystisk värld på något sätt. Alltså. Vi har den här respekten fortfarande för vattenytan. Och det som är under det är mystiskt på något sätt, men vi vet egentligen ingenting om det. Och det tror jag är den stora skillnaden. Fiskmåsen ser vi hela tiden. Men det som är under vattenytan ser vi inte så mycket. Jag tror att det hänger ihop med det. Jag tror att det är få av oss människor som skulle komma på tanken att till exempel kroka en fiskmås med ett fiskspö.
Även om det säkert skulle vara en jaktsituation, en spänning som skulle trigga oss. Det är något kulturellt, något vi lärt oss att man inte gör. Men med fisken är det okej. And unless you keep them at home or you're a scuba diver, you don't come into contact with fish very much. Also, they don't vocalize or show, overt changes in facial expression. And so, if you put a needle into a mammal, it would probably vocalize. It would, we say ouch. But with a fish, it doesn't do that. En fågel eller ett annat däggdjur kan lättare signalera till oss därför att vi kan höra, de skriker och så vidare. Om en fisk lider eller far illa så kan den inte på samma sätt signalera det till oss. Så hur hanterar forskarna själva denna vetskap? Jag följer med ut på en forskningsexpedition där uppdraget är att fånga in och märka den utrotningshotade blåfenade tonfisken. Genom att fästa en spårsändare på fisken kan de ta reda på hur den förflyttar sig mellan olika havsområden. Forskarteamet jobbar så snabbt och effektivt de kan. Fiskens välmående står högt på agendan och de måste väga lidande mot nytta. Men det är faktiskt ett relativt nytt sätt att tänka när det gäller just fisk. Nu märker vi in det akustiska märket i fisken. Och sen sätter den även det konventionella märket. Tonfisken är helt utpumpad och full av mjölksyra när den till slut hamnar på forskarbåten. Efter att ha kämpat emot i nästan 1 timme ska den nu mätas och märkas. 254! Genetiktagen. Tonfisken är viktig, inte bara som mat för oss människor, utan också för sin roll i ekosystemet. Det är tydligt att fisken är obekväm. Och den får bara vara uppe ur vattnet i max 2,5 minut. Allt för att hålla ner stressnivån så mycket som möjligt. Thomas, var med nu! Håll emot! Backa! Maskar och nematoder är på botten och hundvalpar och apor är liksom i toppen. Alltså, fisken så, då hamnar den någonstans kanske ovanför insekter och under fåglar kanske. Och det som har hänt sista årtiondena är att fisken har liksom börjat vandra på den här gradienten av att åtnjuta moraliskt skydd från människor. Men att ta hänsyn till fiskens välmående i allmänhet är inte något vi än så länge talar så mycket om. Och forskaren Marco Vindas tror att det beror på att vi har så mycket svårare att relatera till fiskar än till andra djur. För vi tycker inte att de är speciellt gulliga. Det som de kallar det på engelska, the cute factor. När man ser på en fisk så tänker inte nödvändigtvis att den är söt. Och därför har det varit en sån grej att det går fint att behandla fisk som om de var ting. Inte nödvändigtvis så värdig som man ville ha gjort med andra djur. Jag tror att det har lite att göra med att vi ser inte oss i en fisk. När vi ser på en hund så ser vi lite av oss. Vi förstår och vi ser ju varandra i vad den gör. Folk blir fascinerade. Men om vi ser på en fisk, då ser vi inte så väldigt mer fälles.
Kanske är det vår oförmåga att relatera till fiskarna som gjort att vi fått för oss att de är så ointelligenta. Den här historien om vad är det med guldfisken som simmar runt i den här skålen för de är så dumma, de har glömt bort att de var där när de kommer tillbaka. Det är ju bara en skröna. Alltså, fisk är ju inte ett dugg dummare än andra ryggradsdjur. Det går utmärkt att lära fiskar saker. Grundstrukturen hos fisken och oss är likadan egentligen. Och det tror jag inte folk i allmänhet tänker på. Att vi är så lika och att de har en hjärna som fungerar precis som våran hjärna gör egentligen. Vad ska vi då göra med den här vetskapen? Ingen forskare jag har talat med tycker att vi borde sluta fiska helt och hållet. Men kanske ska vi titta närmare på varför och hur vi fiskar. Och om vi borde undvika eller förändra vissa typer av fiske. Visst, fiskodling det är ju en stor industri. Va? Det är ju väldigt, väldigt täta populationer som hålls i de här kassarna. Fiskodling är väl ett fantastiskt sätt att producera mycket protein på för oss människor. Men det finns en del problem med hur fisken har det i de här odlingarna också. Trålning är ju alltså en fruktansvärd metod egentligen om man ser djurskyddsmässigt. Att fångas in i den här påsen och släpas runt under lång tid. Det måste ju vara otroligt stressande. Om man tittar allmänt på stressreaktioner hos en fisk så är de ju också väldigt lika det vi har. De har ju samma system som oss som fungerar på precis samma sätt. Nätfisk är ju också en ganska hemsk sak om man tänker efter. Att fastna där, ofta med nät över gälarna, kvävas till döds och sitta och kämpa under lång tid. Spontant, vad skulle du, om du jämför liksom nätfiske, krokfiske, trålfiske och sportfiske? Alltså, finns det någon känsla där? Ja, om du menar vilket som skulle ge mest stress och minst stress, ja, då tror jag ju ändå att sportfisket är det som ger mindre stress. Det är en väldigt kraftig stress som fisken upplever under sportfiske, men det är under en väldigt begränsad tid i alla fall. Men så finns det naturligtvis en etisk aspekt på det här, att vi leker med en annan levande varelse bara för att vi tycker det är roligt. Vi tänker inte äta upp det. Och där ser man.